samhället är kört i botten. Ypperligt tillfälle att expandera kapitalet och köpa upp. Nej, nej. Under dessa krigstider är det viktigast att bygga upp en stabil infrastruktur och bilda försvar mot kommunisternas och samhällets makt. Trams! Slösa tid och pengar. Vi ska bygga industrier, säger jag bara. Nej, nej. Affärer, säger jag bara. Ja, ja. Gör som ni vill. Tiden lär ju visa vem som står som segrare. Vilka präktiga industrier vi har byggt upp här. Lyssna, kamrater. Ni har enligt uppgift inte betalat er skatt. Folket kräver 130%. Annars kommer vi vända ut, driva in och ockupera. Men det är ju mer än vad vi tjänar, stora snälla staten. Yeah.